Start om 5 minuter. Start om 3 minuter. De är iväg. Vi har nummer 2 Haku DF som är i täten med nummer 3 Kiss Money på utsidan. Liten lucka till 5 Diamond Sid som öppnat bra från 20 meters tillägg. Men det framme i täten 2 Haku DF som följs av nummer 3 Kiss Money. Vi har lucka till tredje hästen 5 Diamond Sid, invändigt läge för 4 Midsummer Bråten. Där på utsidan 8 Born to Live. En bit ner också nummer 6 Hard Touch, kvar i tredje spår 9 Miss Serena. Men där framme behåller de i täten. Det är 2 Haku DF, galopp för 3 Kiss Money. 500 meter på kilometertiden är 1:18. Det bakom i ryggen följer 5 Diamond Sid. 3 på innerspår, 4 Midsummer Bråten, först i andra spår 8 Born to Live. Det bakom 9 Miss Serena som följs i andra spår av 6 Hard Touch som är i andra ytter, tredje ytter 11 Unique Star. Där bakom 7 Melby Kaliber. Följs av nummer 3 Kiss Money. Avslutar nu gör 9 Miss Serena. Nummer 2 Haku DF leder, kommer till varvet på en 18,5. Ska ut på slutrundan här med nummer 8 Born to Live snett på utsidan. Andra ytter för 6 Hard Touch. Tredje ytter 11 Unique Star. I rygg på ledaren 5 Diamond Sid. 3 på innerspår 4 Midsummer Bråten. Vi har det bakom nummer 9 Miss Serena, 7 Melby Kaliber som finns i fjärde ytter, femte ytter 3 Kiss Money. Då provar via tredje spår en attackerande 7 Melby Kaliber. Framför också nummer 6 Hard Touch som är ute som etta i tredje spår. Har med sig då nummer 7 Melby Kaliber. Men det är nummer 2 Haku DF som leder. Ryggen finns 5 Diamond Sid. I tredje kommer 6 Hard Touch. Har med sig nummer 7 Melby Kaliber som är med i avancemang bakom. Först i andra spår hela tiden nummer 8 Born to Live. Då attackerar också nummer 7 Melby Kaliber som är på gång ute i vida spår.
7, Melby Kaliber tar upp jakten på dem där framme där vi har nummer 8, Born to Live, som har övertagit just nu. Men då kommer nummer 7, Melby Kaliber, mitt i banan. 7, Melby Kaliber är det som kopplar greppet här den sista biten in mot mål. Det är Hammarström och 7, Melby Kaliber. Lopp två ingående i Anderssons Sports lärlingsserie. Segen till 7, Melby Kaliber, Niklas Hammarström. 2-6 har tagit 3-8, Born to Live. Ordningsföljden 7-6-8. 16,2 segertiden. Svantebo tränar. Melby Gård, både ägare och uppfödare till Melby Kaliber. Han är 4 år efter Merger Blue Chip. Niklas Hammarström alldeles strax där uppe i rest. Jaha, då ska jag se om ni är med mig då. Niklas Hammarström snart, men vi kan bättre. Vi kan få igång stämningen ännu mer. Niklas kommer snart in i lokalen. Hoppas ni att ni har fått något gott att äta och dricka. Niklas Hammarström alldeles strax inne hos oss här då. Nu kommer han, segerkusken i V5-1-lopp nummer 2, Niklas Hammarström! Bra drag på grejerna, nu börjar jag känna igen det. Så här ska det låta. Lopp 2 är kört bara, vad ska hända framåt småtimmarna? Det här är ju helt fantastiskt. Niklas Hammarström kommer och säger vadå efter V5-1 när det är fredag kväll på Romme. Vilket drag det var här. Ja, men är det inte det? Vad säger vi? Du är välkommen upp hit sen. Tack. Kör du någon mer lopp eller? Nej, jag är 100% idag. Maten bra, drickat grym säger de här. Ja, det är väl det man behöver en fredag kväll och några vinnare. Så är det, och några vinnare då kanske. Ja. Melby Kaliber, du satt bara och tittade likt Örjan Kihlström här över upploppet. Berätta hur det känns i den situationen när man känner att det här är klart. Men det är ju självklart väldigt skönt när man känner att man har att åka med och man ser att de andra kör för fullt och man vrider ut och det smäller till. Vad säger de hästen? Han har inlett karriären väldigt lovande. Ja, men jag tycker det. Sist så var jag lite sjuk och var inte som bäst och fått träna på efter det, så att han har framtiden för sig. Niklas Hammarström och ishockey, Leksands IF. Finns det någon koppling där? Nej, jag spelade i Falu IF som junior gjorde jag och mötte Leksand några gånger. Det är väl enda som kopplingen som finns. Vilket hockeylag hejar du på om du hejar på något? Jag är inte jätteintresserad, men jag kollar mycket NHL och det är väl Florida Panthers som gäller då. Spännande så. Melby Kaliber, vad kan man tro om en sån framtid då? Bara han får vara fräsch nu och starta på, så att då ska han nog kunna tjäna fina pengar framöver. Du jobbar själv hos Svante Båt. Kör inte så mycket lopp, men väldigt lovande enligt mig. Känner du att du får de chanserna du förtjänar, om du förstår hur jag menar? Ja, men jag tycker det. Jag har fått jättefina chanser av Svante nu och då är det mycket lättare att göra sitt jobb. Så att det rullar på väldigt bra på den fronten när jag kör Svante. Snygg dress också. Den där har vunnit lite storlopp. Ja, den har gjort det. Den är anrik om man säger. Det är den. Snart ska vi ringa upp Tjomme. Vi ger en varm applåd till Niklas som har vunnit Anderssons Hästsports lärlingsserie. Och Mats Andersson här i egen hög person. Grattis Niklas. Tack. Vi släpper iväg Niklas Hammarström och kallar upp loppets sponsor Mats Andersson som säger vad då om det här loppet? Jo, det var kul. Vinnaroddset på Melby Kaliber 4,36, 4,36 platserna. Melby Kaliber 1,57, har tagit 1,48, Born to Live 3,65. Vinnaroddset 4,36, platserna 1,57, 1,48 och 3,65.